allihopa! Hoppas ni mår jättebra och ni har en jättebra helg. Här är jag och här är min kompis Christian. Säg hej! Christian, säg hej! Vi tänkte leka, men då plötsligt började det regna. Det regnar så här. Och snart är det julafton. Hur många veckor är det julafton, tror du? Christian, hur många veckor? Min kompis ska kolla hur många veckor det är kvar till julafton. Mätar ni inte hur många veckor? Om 20 veckor. Eller är det 20 veckor? Om 20 veckor är det julafton. Det här videon handlar om... Vad kan det handla om? Det handlar om vänskap. Eller? Ja. Det handlar om vänskap. Och vad ska man säga något mer? Jag vet inte. Det regnar så himla mycket. Vi är ute mitt i regnet och min kompis Christian är här. Om ni undrar hur länge har vi känt varandra? Första gången som vi har känt varandra sedan vi har gått i samma skolan. I Täby gymnasieskolan. Och då fick jag min kompis som heter Christian. Eller hur, Christian? I senaste året har jag tagit studenten. 2015.